Tagning 1. Rulle 1. Tagning 2. Rulle 2. Hej, välkomna till Småstadskväll. Vi är ett gäng killar som ska laga lite mat. Och vi kommer börja med bakgrund ordningen. Vi kör en tredje, så vi börjar med efterrätten. Det kommer vara en skogssorbet. Så vad har du på med det? Jag har redan börjat med citronen här. Är det så? Jag är till och med klar. Så jag kan ta en lime och köra igång på den. Vi har fått igång en liten buljong som vi ska ha i till varmrätten sen. Så att, men mer om det senare. Vi ska jämföra lite balsamvinäger och öl nu, tänkte jag. Men du kan väl... Kan vi laga mat istället? Jag är redan skadad. Ja. Är sant. 4 minuter in i programmet och jag håller på att avlida nu. Man kan inte dricka... Du kan inte dricka balsamvinäger. Ska jag ta det i håret? Det är väl olivolja man ska ha i håret. Nu är Jonas sagt. Filma Selma nu. Du bränner bra. Gör jag också. Drickande balsamvinäger känner sig som en dålig halsbränna. Jag förstår inte alls varför man skulle dricka det ihop. Ja, men det är för att ölen luktar det. För att bevisa att det smakar det som det. Jag ska ju då dra igång på millekollen så att det inte blir en fylleslag. Då har ju Systembolaget lanserat en app som heter Promillekoll. Mm. Där man helt enkelt lägger in hur mycket du dricker, hur starkt det är och vad klockan är. Då börjar jag med den här amerikanska ölen. Starkast av de andra, tror jag. Den är 35,5 centiliter. Procent. Och 6,8 i procent. Och jag började då för 2 minuter sedan, det vill säga 14,25 får man upp här. Att jag just nu har 0,04 promille. Det som inte får hända, det är att jag kommer upp till det röda strecket. För då... smäller. Då är det kaos. Nej, men precis. Det är på att koka buljong, så det vi gör nu är att vi ska försöka bli av med alla äckliga rester. Så kan vi bara reducera det här sen och kunna ösa ner i den riktiga grytan som vi ska göra. Ska vi fixa brödet kanske? Det kan vi också göra, inte än. Vi drar upp den till 250 grader. Jag är klar med glass. Jag är klar med sista glassen här också. Och, om jag får en sån skål till så bara kör vi in den i ugnen. Eller i ugnen blir nog inget bra, men frysen blir desto bättre. Det blir lite bra. Han blir med till trashet. Det är väl ingen kyla i ugnen direkt? Nej, jag vet fast inte. Nu är vi färdiga med glassen, eller sorben som egentligen heter, för vi har ju inga mjölkprodukter i. Vi kör en granskottssorbet som är baserad på lime, citron och självklart granskott. Och socker, medan de andra då är på bär och sockerlag helt enkelt. Och givetvis äggvita i basen i alla sorberna. Så vi slänger in dem i frysen. Rulle 5. Ja, men det är lika bra att lyfta blocket. Slänga på det. Har du så mycket pott? Ja, det ska vi ha. Vi kanske... Vad ska jag säga? Jag har ett hål som står, man. Vi kan försöka ta lite försiktigt. Mm, jag gärna alltså. Så. Fredrik? Ja? Du vill ta fram till bakgrundspapper, så bara rullar vi över den på det. Ja, absolut. Vad har du det? Det ligger typ i fjärde. Eller tredje. Det är inte vackert, jag sagt, men det... Rulle 6. Kan jag ha den här på mig? Det är du med dig. Det är den här inlagringen för dig. Den är så jävla god, den brukar jag käka före allt annat, liksom bara ta den. Jag tycker den är ett hån mot ingefära dock. Ett hån mot sushi, tror jag. Men man har ju den här som smakar så mycket redan där, vad heter den? Vad sa vi? Ja, precis. Du, Fredrik, Billys pappa fick ju bara se på en sträng att det var marsipan.
och tog i sin hel, liksom. Det är första gången jag käkade sushi. Så tänkte reaktionen liksom, när man... det är jävligt skönt. Typ. Var du med? Nej, jag bara har hört den och tycker det är det bästa jag har hört. Varför skulle man få marsipan? Men så här, du vet, man är inte rätt obekväm gällande japansk kultur. Man vet inte riktigt vad som är vad, liksom. Marsipan till fisken, liksom. Det är inte helt orolig. Måns, bara en fråga. De här lite större bitarna på morötterna, är det santa fortfarande? Ja, det kan vara lite större där. De kokar ju sönder rätt fort. Räknar du så stor bit? Nej, jag skulle ha av den biten bara som... Det är en sån här... Köksmässigt med den här. Ska det vara rödvin i grytan nu? Ja, vi kör två flaskor. Två flaskor? Ja. Och då båda de native? Ja. Åh oh, fan! Så på stora fattar. Hur går det med brödet? Måste ni skriva in det? Ah shit, vad är klockan? Helvete. 16:35. Ja, men det här är ju skitbra. Den är väldigt vacker. Det är väl, vad fan, det är ju 35, det är ju nu. Men jag sätter igång kokningen här i alla fall så får vi lite värme på det. Sätt ett larm på 3 minuter. Det är alltid önskat att göra så här, du vet, jag håller hela bara så här. Upp och ner med flaskan liksom. Fast det är strupen. Ja, häfa, det är som, det var E-Type som gjorde det va? Fast med moserande vin tror jag. Han körde ner i halsen så fick han i hela flaskan på en gång. Coolt. Mm. Det är som de här gamla typ Dreamhack-filmen när de hade typ tävling för vem som kunde få ner en Coca-Cola-flaska i sig först. Det var innan YouTube när man mailade filmare till varandra. Jag lägger ner allt kött då? Ja, kör på. Vi kör ju vildsvin, älg. Ja, det är vildsvin, älg, men det är revben på bara typ en eller två av dem. Joel, jag tänkte på, vi såg ju, eller jag såg ju när du lirade på Musik Direkt med Fru Tott. Vilken av dem? Jag såg båda två. Ja. Hur kom idén till? Och berätta vad Fru Tott är för något. Nu är det bröd, va? Den här häftkulan är det sjukaste jag sett, tror jag. Det ser ut som att det ser ut som att det är ett annat folk. Bröd ser ut. Ja, men det här blir ju skitbra ju. Wow. Alla är med att utgöra. Voilà. Två surdegsbröd. Bra skorpa. Det är bra där. Du har ju en liten del detalj kvar som vi missat. Och det är ju att vi ska ha i jävla massa på apelsinmarmelad. Varför då? För att... Det är lite som Stefan Kristermatlagning. Vi har ju förvisso rödvinet i. Men med tanke på att vi ska koka ner... när vi har kokat färdigt allting och vi ska liksom veta att du har köttet och ska grilla det. Samtidigt så silar vi vätskan och reducerar riktigt mycket så att det blir en jättekoncentrerad, ganska söt grej. Och då... Så behöver det bli ännu sötare? Nej, men alltså, det, just nu är det liksom, det kommer inte påverka jättemycket på köttet. Men framförallt när vi sen ska pensla köttet när vi grillar det så får vi en så här skön glaserad yta som är ganska fruktigt söt. Och då är ju liksom... asbra. Kan vi ta vanliga Bobs apelsin? Alltså, den är förra, tror jag. Ja, alltså mamma gör det ganska syrlig som jag har använt. Nu den vi hämtar en helt vanlig amerikansk öma. Jag har ett announcement också. När jag dricker den här ölen. Så går du över 0,6 då? Ni kan få höra nu, jag tror det kommer hända någonting. Japp. Yep. Om jag dricker det här kommer det överstiga 0,6 promille, vilket är Systembolagets rekommenderade promillehalt. Konstant då? Ja, alltså om man kan hålla 0,6 konstant så är det ju... Då mår man gött. Då har du en bra kväll. Men... Sirius på gång, ja. Jo, det blir efter live. Ja. På musik direkt, liksom. Ja. Dream.
charms whenever I want to. All I have to do is dream, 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 dream when I feel blue in the night. Alltså det går ju framåt här, men det står ju puttiga lite. Morötterna är fortfarande ganska hårda, fast det är nästan kokat en timme. Men det är ju mycket som ska koka, det är ju massivt hela vägen ner här. Det är ju inte mycket liksom vatten mellan, utan det är ju helt tjockt. Men det är väl ingen, detta är ingen förrätt? Nej, nej, detta är ju huvudrätten. Alltså det är ju den som ska bli, det ska ju tas ut här sen och så ska köttet grillas. Och sen resten ska kokas ner till en reduktion som vänder till glaze. Hur lång tid kvar är det till smapa? Hur lång tid kvar är det till smapa? Ja, men fan, det är nog ett par timmar i alla fall. Ett par tre. Ja, precis. Så tar vi mer öl, så tar det tycker jag. För att annars kommer jag inte att överleva. Ja, nu har vi gjort rotfruktsförberedelserna. Och vi har även gjort en liten passande men, olja till. Men det är ju för att Fredrik ska kunna med sig det till skolan på måndag i hans fruktstund. Men om jag har tur kanske vi får med lite av detta i tomaten. Då har vi alltså olivolja, vi har timjan, vi har vitlök, mycket. Massa vitlök, rosmarin. Nej, vi, vad är det mer än vad är det du säger? Alltså det är ju, innehåller ju någonting utom marinad. Ja, men precis. Det är även palsternacka. Potatis, rödbetor, morötter. Ja, och rödlöken kommer på lite senare. Finns det inte något tyskt ord för den här? Ja, det är väl... Fruchtkasse. Fruchtkasse. Men ska jag verkligen säga att jag plockar den? För det har jag ju inte. Jo, men så är det. Ja, det är ju svampen då som vi ska till förrätten här nu. Det är ju dags att rensa den lite, för jag fick ju inte de finaste bitarna kanske när vi var ute innan. Fick ju mycket skit också då. Billy fick ju köra stora sållningsmaskineriet där för att få bort flugsvampen. Jag trodde att röd flugsvamp var så giftig när jag slog upp det sen. Det var mest hallucinogent, tror jag. Man kan väl plocka på sig... När ska man äta flugsvamp? Det vet jag inte, kanske inte förrätten, det är nog bättre till efterrätten. Ja, man kan plocka på sig det mesta så får man väl avgöra när man kommer hem. Ja, det var det vi lite körde, som att vi inte hade någon bok med oss, så tänkte vi att vi har bilder där hemma. Men har vi inte någon, har vi något klipp? Vi kan vi få in från Tyrk. Jo, absolut, du har varit med. Jag lyckas aldrig skanna QR-kod. Du, vi är ute och letar svampen här nu, men vi hittar ingen svamp. Nej, jag misstänker det. Finns bara skit, sån här flugsvamp och björkticka. Men flugsvamp kan vi göra? Men ja, men vet du vilka de andra man kan använda och sånt, eller? Nej, men kan vi plocka allt bara så kan vi väl kolla på dem. Ja, absolut. Det blir skitbra. Ja, men då kör jag på det. Ja, kommer du om en stund sen eller? Ja, absolut. Nej. Makes me feel like I'm a man when I put a spike into my vein and I tell you things aren't quite the same when I'm rushing on my run and I feel just like Jesus' son. Vi ska se
det som köttet har kokat i, alla grönsakerna, och sen så vet du fan vad vi ska göra med det. Det kommer vi pressa så gott vi kan igenom, men vi kommer inte mixa för det blir liksom för slabbigt. Jag gör lite sån här klassisk silningsteknik här. Mm. Färgen är ju... vad kallar man den Burgund... Laxrosa. Laxrosa. Ja, det vet jag fan. Fan, kan man inte bara äta det där? Men måste vi pressa ut det här? Det är dags att vi steker på lite på kantarellerna då, så vi kan ha dem till förrätten. Som ska ligga på det här surdegsbrödet som blir uppskuret där borta av Billborg. Rätt rikligt med smör kör man här. Ja. Kanske inte varje dag, men när man pallar så. När smöret smälter. Mm, kolla. Har du sagt brödkorv? Brödkorv? Korv. Alltså korv man har brödet i. Korg. Det är ett svar. Kavring. Hur går det med kantarellen? Det är prima. Prima att göra. Jag tänker avvakta lite snart för att jag ska få en socker dem för den här glazade ytan. Det är mycket glaze här också. Det är mycket glaze och mycket marmelad och mycket socker. Till och med så mycket så att han tycker att det här är lite för sött. Så skulle vi inte salta lite i den här revisionen här mot? Jo, det kan vi göra. Det är en jättebra idé. Eller soja! Just salt och svamp. Det är som och här borta ligger skorskav. Snor och snorskav. Menar du att du skulle salta svampen? Nej, reduktionen. Ja. Revisorn? Det är sista svampen, ja. Så, omkring. Tyvärr så tog vi hela Fredriks rotfruktspåse. Som man ska göra till skolan på. Det är ju bara röstade olika fruits som är roasted. Och de ska in i cirka 35 minuter. Ja, men man kan väl köra dem längre utan att skämmas. 20 minuter. Minimum 20-25. Vi kör på lite här då. Vad gör vi in dem här då? Och samtidigt håller Måns på och förbereder svampen här. Mitten av ugnen. Inför förrätten. Har vi inget att pynta mackan med? Nu har jag svamp. Nu har jag lite svamp. Va? Det är skogens konung på mackan. Nej, älg är ju det. Skål! Won't you let me walk you home from school? Won't you let me meet you at the pool? Maybe Friday I can get tickets for the dance. Now take you, ooh, ooh. Won't you tell your dad, get off my back? Tell him what we said about painted black. Rock and roll is here to stay. Come inside, well it's okay. Now shake you. Ooh. Of.
could you be?